Han var roan i Lasse Kronér. Och de andra de försöker redan är boken The Dirt. Andra biografier om svineri och snask. Lasse Kronér är så bestial. Han släppte en bok med recept. 80 väldigt goda mackor. Redan 2003 drömde han till med den. fiffan fan vilken bäst. Han är så jävla råbarkad. Han är så råriven att moroten står och barrar som en julgran. Det är inte den här flodiga jävla maten. Oxfilé och lax och grädde och gräddfil och dressing och bös och fan. Eh. Sluta med att kocken ska signera med en sån här spritsad signatur som han har tajat av till tallriken. Och det är ingen sån här diet med stenålderskost och LCHF och LHOQ-diet eller 713 13 sån här är det mackor. Som en uppercut ur underjorden för alla underdogs kommer han med mackor. Gastronomins do it yourself-punk singlar. Och det är inte nog med det, utan det är goda mackor. Man minns Jubans bowling och kaffe. Man kunde köpa en god räkmacka. Och det börjar Lasse Kronér. Men det är inte nog med det. Det ska vara väldigt goda mackor. Han går all in livsnjutare. Han tar nacksving på livet. För han går in på hotellrummet, pajar ett rum och slänger ut tvn och vhs genom fönstret. dröver ett gäng groupies och smäller i sig några väldigt goda mackor. Och Lasse Kronér han sätter r och å i underhållning. Det var som att Gud han skapade livet. Sen var det en rätt lång transportsträcka tills han hittade Lasse Kronér. Sen kom han. Han visste att njuta av livet på rätt sätt. Och det var inte det här att han tog fyra mackor som en annan sketunge på möran och kväll. Fyra HV-mackor. Kanske unnade man sig lite kaviar och glas och och gick ner och kollade på TV. Han går ut med 80 väldigt goda mackor. Alltså det är ju ett matmissbruk långt bortom vad Elton John har haft i sig och ur sig va. En del kanske hade varit nöjda och gett sig långt innan dess men Lasse Kroner du vet. En annan sitter här med en Skogaholmsskiva bröd, HV, lagt på ett sånt där uh, vitt delikatessbröd, hårt bröd ovanpå och lite smör emellan va. Och så två sorgliga små betar uh, senapsil. Det är en dubbelmacka i stil med en väldigt frodig person och ett gammalt lik och så slänger man på lite fisk också för att inbilla sig att det är någon sorts lukt som har att göra med underliv. 80 mackor, fy fan vad rå han är Lasse Han kan böja järnvägsräls med blicken. Och han ger ut det här till folk. Han går ut det, det är inte bara en liten folder man kan plocka på ICA med fyra recept eller kanske åtta fansin, tolv sidor av fem mot ett rabattfri-märke utan det är en bok. På 188 sidor. Det ni, det är en, en bondepraktika ved namnet. Av den grove Lars Kronir. Man kunde ju tänka att han skulle gå rakt ut GVVF och bjuda på 88 stycken väldigt goda mackor. Men han behöver inte göra det. Han behöver inte flytta med någon nazism. Med alla de här bråksvännerna som sitter och hatar invandrare och det här. Hela kitet, Han nöjer sig. Han backar innan. Han är så jävla råa. 80 väldigt goda mackor. Och boken då? Har ni, har ni vägt den på silvervåg? 665 gram enligt bokusvåg. Man kan tänka sig att Lasse Kroner hade velat dra in upplagan för den skulle väga 666 va. Men saken är den att när man har fått den signerad av Lasse med hans guldpenna. Ja ni fattar ju. Eller.. De som inte har träffat honom, för de inte är råa nog, de kan lägga i kvittot och de vet att det här är numret av bästen av 80 väldigt goda mackor. Då har vi de här två stå uppsprättarna som har gett sig i kast med det här. Albin Olsson, David Sundin. De ska försöka äta i kapp med Lasse Kronir. i en podcast. Man kommer osökt att tänka på när Tom Waits försökte dricka i kapp med Keith Richards. Han höll på att bli helt förstörd. Va? Och det är, han är ju ingen lättviktare själv Tom Waits men det är en dödsföraktande uppgift och jag skulle se det som ett rop på hjälp från Albin och David. Ett rop på dödshjälp. Detta är den närmaste vi har kommit tidningsnotisen. Mumindräkten blev en dödsfälla. Det var någon god benny som drog på sig en direkt, Gick och la sig på vägen och blev mycket riktigt överkörd. Och det är ju ungefär samma här. De har beträtt den här banan va? och har väl kommit ett par avsnitt och att de kommer upp till 80 det är ju fullständigt... Det är orimligt va. De ska vara två delar på uppgiften men de lär ju få avbryta det hela och det de sista 75 kanske episoderna är väl kondolenser. och minnen om. Ja det var en rolig sprätt Albin och, och tack för skratten David men du, du vet vad du gav dig in på. Och... Om de skulle överleva det här, ungefär som nå smörgåsätandets Göran Kropp bestig detta berg och överlevde likt zombies, då är det för att Lasse Kronér, hans skyddande ande har gett dem en positiv kraft som den heliga ande. Han, han bryr sig om sina fans, han är så jävla råva. Inte det där diviga att oj, oj det är gött att ner med pengar och fjäskar men dra helvete ena. Han vänar om de här pojkarna, det är som de är som lyssnar på Judas Priest, Stained class och sköt huvudet av sig. De lyssnar baklänges, tyckte sig höra Do It. Men Lasse Kronier, han säger inte Do It. Han säger Var försiktiga med mackorna va, ni kan fastna i det här vad det kan bli ett missbruk. Det är inte värt det va, det finns tolvstegsprogram för att trappa ner detta mackätande. Men Lasse Kronier, han skojar man inte om. Han är den roaste. Och jag önskar dem god lycka. Albin Olsson, David Sundin, 80 väldigt goda mackor podcast. För han är den roaste och den mest bestiale av underhållare. Ni minns hans namn och han har mättat många magar. Bara med sin positiva uppsyn och käcka esprit. Lasse